Hej på er travvänner, välkommen till Tips-TV Bergsåker. Nu laddar vi. Först spelar vi ut det här kortet på fredag kväll och så dyker vi upp med det här på lördag. Men vi börjar i naturligtvis i ordning och tar lite information inför V4 och V75 fredag kväll. Vi ska väl i alla fall försöka snickra till en ordentlig V4 som vi har gjort och visa vad vi tror och tänker på. Men V75 berör vi med lite information om några som vi har sett och tror lite grann på dem. Vi börjar med första avdelningen på V4 och plocka med nummer 1 Fontroy som Erik Karlsson kört. Svante Båt är lite tveksamma prestationer de två senaste, men ska ju med på vången i alla fall. Inte något tveksamheter alls, det var på Global Wannabe som han körde med Daniel Wejesten hemma på Bergsåker. Första starten på Bergsåker det här, men han var i Östersund och var imponerande tyckte jag då. Han hamnade utvändigt som vi ser på bilderna om Per Lindroth som var ganska stor favorit och den här satt utvändigt och kändes väl nästan som att den skulle få jobbet, men valetten glider ifrån. Ja, riktigt imponerande. Kommer gå med öppet huvudlag och fast bomull som den här gången som nu senast. Inga ändringar tyckte Daniel och formen var knallfin. 5 Praetor tycker vi också är lite värd att visa. Han var med på Dannero senaste starten och mötte då Mr. Vanheden bland annat. Och det är Henrik Svensson som har lite positionsproblem, men Kent Åklund är ju framför honom och håller väl sin placering. Men här fick jag backa loss och även om det naturligtvis inte var något speciellt hårda tempo till slut så tycker jag väl ändå att man kan betala för den här, för den har gått hyggligt. Det var en bra avslutning i starten för den också som var på Dannero då, som vi tittar på. Men jag tror att kanske de som är lite fräcka kanske går på 2 hästar. För min del så är det väl egentligen nummer 4 och 8 Van Gogh, och vi visar kvalet på Van Gogh då. Där han sitter och han och bara visar bra tendensen i träning. Han var lite stökig just när han vände om från femte spåret så Oskar Flored i kvalet. Och sen gick han ju väldigt rejält till slut som ni ser. Det är första hästen som han körde Oskar i kvalet. Går i 15,5 fart sista 500. Och, ja, klok och stark och ett bra spår fick han. Ja, han tyckte faktiskt utan att ha läst på allt för mycket att det måste vara en bra chans att han är med i segerstriden. Så tog vi med nummer 11, Why Not Blanche, som var med på Solvalla senast och gick riktigt bra till slut i en avslutning på 10,5 på Dream och K. Den här gick väl in långt ifrån den tiden, men ja, jag tycker Göran Eriksson har bra hästarna. Han brukar tävla och åka runt och, så få med på bången. Vi tog alltså hästarna 1, 4, 5 och 8 och nummer 11. Vi går till den andra avdelningen och där tog vi 7 hästar. Ja, kanske lite onödigt. Man tycker att det finns några kanske som sticker ut lite grann. Men eftersom vi tycker att vi har en bra spik på i den sista avdelningen så provar vi med att måla på ordentligt här. Vi tog med nummer 2 som heter Mr. Alabama som Örjan Kihlström körde senaste starten. Och ja, glider på undan i ledningen då, den som vinner på bra sätt. Men här går bra också. Riktigt, riktigt bra. Örjan är ju dessutom, det var Carl-Johan Jeppsson som körde här. Örjan har ju ett bra läge med honom nu. Men Jeppsson, avslutningen här, det var bra hästar. Han fick stryk av 2 stycken halvkanoner som måste beaktas. Var det klassen över dem som han tävlar mot nu. Ta med nummer 4, Mirakel Håleryd. Fick ju stryk ganska enkelt att close sist. Men känns ju som Jeppsson kan få större på honom från start och komma ner i ett läge. Ja, ryggledaren har ju visat sig i många sammanhang sista veckorna var en bra position. 5 Mayfair Amok, ja, lite besvärligt bakom bilen tyckte Oskar Florheda. Var väldigt krånglig och dessutom galopperar i de här. Och, ja, han hade, det var nog inte stor chans att den gick iväg en felfilm. Men om så kan det väl naturligtvis vara väldigt intressant. Men mycket humör i hästen för dagen. Ta med också hästarna 7 och 8, Jimmy Arthur och Empty the Tanks. Empty the Tanks var på Umeå senaste starten och Daniel Wejersten sitter i ledningen, fick lite press på sista långsidan av Per Lindroth. Sen kommer ett par hästar som går fort in på upploppet, men det känns som att Empty the Tanks har i alla fall en, ja, rätt inställning och det kändes som att han var ganska rejäl och det känns som att han på det här viset i alla fall gått framåt. Och Jimmy Arthur, ja, det trodde jag faktiskt skulle vara en häst som blev bara bättre och bättre. Det är lite 2 starter som inte har fungerat riktigt, följt ut, galoppera igen. Och, ja, han gick väl ett godkänt lopp, men jag tycker att han lovade mycket när jag såg honom på Hagmyren första starten. Men kanske vinnaren ändå. Ja, det är ju Chocolane nummer 10 som Björn går på.
är bilderna ifrån när han tävlar på Åby senast. Och rejält fint drag i hästarna, tycker han lunkar ifrån dem på ett bra sätt. Det är naturligtvis alltid svårbedömt i de här klasserna när man inte har sett dem tävla hela vägen, men om de möter lite sämre eller bättre hästar. Men Björn Gok kommer upp, det är 16.40 och tionde spår given på bången, även om läget kanske hade kunnat vara bättre. Också nummer 12, Barley Sugar, som Oskar Flored berättade för mig inför senaste starten. Han var med näst senast och fått en riktig piprensare snabbhetsmässigt. Men han sa han kan säkert vara med och kämpa på och få en bra slant. Och det gjorde han. Det vann ju Whispering Angel i ledningen med Ulf Eriksson. Gick jättefort till slut. Och Barley Sugar höll ju bra, så att det blev hästarna 2, 4, 5, 7, 8, 10, 12, 7 stycken. 35 rader har vi bränt. Och då är det ju som brukar vara en upp- och nervänd pyramid. Men vi plockar med i alla fall i den sista avdelningen 5 hästar till då. Och vi hade då egentligen en känsla av att han skulle kunna bara vinna igen nummer 5 Global Badman. Men vi tar med nummer 4 Pax Bones, som Erik Olsson kör svanten våt. Gick 16.7 1500 meter efter galopp senast. Men vi tittar på Global Badman då, som var med hemma på Bergsåker i senaste starten. 3 Telma MM kommer i kapp på upploppet, och i ledningen så var ju Svante Våts nummer 7 Armani Digato. Och den pulveriserade han ju, men den här som kom på utsidan då, 3 Telma MM, ja, den ryckte han ifrån sista stegen in mot mål, men den var också bra. Det var lite seg och vingla på där borta på långsidan och tappa positionen och tappa ledningen. Så att ja, 5-8-9 blev det, och så sen kommer vi till en vi ska visa som vi tror kanske kan vara en 8 har vi naturligtvis med också, det ska jag visa också bilder på. Det var sista 3-400 på Örebro där, och det var ju då Rickard Skoglund också med nummer 9 Vicky Volante, och Rickard går ju på i tredje spår och får ju en bit fram, men den här joggar ifrån dem på 13.6 sista 800. Ett kanonlopp, ett tvåringslopp av den här klassen i augusti på Bergsåker. Ja, det lovar gott med många ungdomar. Sen är de säkert väl förberedda, så det är inga problem. Men vi tittar då i sista, på sista hästen då, Custom Carrera. Och vi kommer in på Lindesberg där när han var med i senaste starten. Det är Ulf Olsson som är ledningen, Rickard Skoglund på utsidan, och så kommer Kim Eriksson och blåser till med Custom Carrera. Han kör faktiskt 11 i 500 meter från 800 ner till 300. Och sen biter ju hästen i hela upploppen ner också. Och följer som trea med vilken speedy häst. Och här är det väl naturligtvis ett, kanske tror man ju, en fördel att ha ett bakspår. Och när det är ajt då. Och det här kan ju bli en väldig körning första 400-500. Och ett par tre galopper så kan det vara så att nummer 10 vinner avdelning 3 på V4. Och avdelning 4, ja, det tror vi definitivt att nummer 14, Kalashnikov, vinner. Jag pratade med Niklas Westerholm som åkte hem från Bollnäs på tisdag kväll, och då var han väldigt optimistisk inför det här. Han hade ju backat ner honom i första kurvan på Bollnäs, och när han då skulle få en position då galopperade han. Sen gick han väldigt bra 13 sista varvet, och han var väldigt nöjd med honom. Han var ju chanslös att blanda sig i segerstriden efter det där, för han tappade så mycket position och det gick fort till slut. Men här såg bra ut. Björn Goop 2-6 blir som senast. Det blir skor, han blir barfota, och så sen blir det ett stort plus, och det kan han nog troligen gå. Det var lite frågetecken, men tanken var att han skulle gå så. Och då tror vi att det är en spik. Vi går vidare då och ska prata lite grann om V75. Vi har väl några funderingar som vi kan prata om i alla fall, som vi har hittat nere i åtsöjande, lite åtsöjande då. Det är klart att nummer 5, Le Crax, också måste vara favorit i första avdelningen tillsammans med 7 El Gumpert. Men vi har ju två hemmahästar som vi kallar nu Robert Bergs Image Boko som en hemmahäst. Det är ju lite fel naturligtvis, Åby, men vi håller ju honom som fortfarande eftersom han går den här uppe. Men mötte Katedralzon och Image Boko möttes på Dannero i senaste starten, och Robban satt utvändigt sista 4-500 där och avgjorde väldigt lätt. Har ryckt upp sig ordentligt tyckte Oskar Flored, och det är klart läget är ju väldigt utlämnat, men skulle det bli lite tuff körning och han får gå med, så det han visar i träning i alla fall var riktigt positivt. Katrielsson kommer väl också tävla barfota runt om eventuellt, men läget blev ju väldigt surt för Daniel Weirsten med flera av hästarna inför V75-helgen våran. Sen kommer vi
och visa på två kallblod i det här som kallas långa loppet, 3000 meter. Och lägg märke till det här, att första follan står 40 före den som follan som kommer efter. Det är alltså Karlings Linda leder volten. Hon är 40 bakom, och vi visar bilderna på Tangens Lilja som vann i 23,5 svårt i senaste starten uppe på Umeå. Då var ju hästarna som Karlings Linda och de här var ju med. Och de var ju fullständigt chanslösa trots att de hade slagläge in mot sista sväng. Men Tangens Lilja avslutar ju på väldigt bra sätt och hon blir bara bättre och bättre. Ja, det är som man kan säga ibland att stammen baköver talat sitt tydliga språk. Det är ju nämligen så att i den här stammen så har ju då bland annat Nordgubben kommit från Quadrigo, och så dessutom så hade ju Gunnar Melander flera hästar efter den stammen som var bra. Måntod, eller Nordblomma var jag inne på naturligtvis. Och det finns flera, jag har massor av dem. Jag har en liten historia, den kan ni få lyssna på lite snabbt bara. Mamma Sammen här, mormors mor heter Montora, och Olle Nordin spelar jag fotboll med 2 år i IFK Sundsvall 75-76 innan han flyttade tillbaka till Göteborg. Och han var ju lite för seriös för min värld. Han gick och fick fotvård och en massa massage och sånt där. Men jag hade ju något problem, så eldade man ju på ett gem och tryck hål på en blå nagel. Så det flög en stråle rätt upp. Men Olle han får ju något bit in en pedikyr. Det är inget negativt. För han sa att han skulle till Argentina 78 och där dit hamnade han. Men i alla fall, han blev tränare. Sedermera för svenska landslaget, och då så ringde han några gånger, och jag tror han köpte några hästar också och var med på det. Men han var här då, så for vi upp på Bergsåker och jag försökte få bort han från det intensiva tränandet så att han skulle vila upp sig. Och då satt vi på Folkcaféet, det gamla röda som tvärs över om ni står på publikplats här, och då körde den här Jonas Selin som hade fött upp Montora. Och det var lite ganska höga snövallar, och han tyckte Ola att han körde så sakta. Han körde med någon 38. Då var hon ju ostartad Montora, och då när jag sa att det var ett kallblod, nej, sa Ola, det är inte. Jag har sett sådana i Småland. Så vi for upp och gick in i dagstallet som han stod, Jonas Selin. Och det blev ju en liten skärmytsling då när Ola frågade om det var ett kallblod. Och det tog ju, drog han upp i näsan som man säger då, och var väl lite irriterad på vårat snokande. Men sen skenade hon genom stalldörrarna där uppe, och då sålde Jonas till bland annat av Kurt Renström, Kurt O. Eriksson och min gode vän Janne Tåkvist. Så hon har verkligen satt stämpel på svensk travsport. Du kan ju fundera vad det var längre bak i stammen, det kan inte jag i alla fall. Men det var väl en bra blandning i alla fall. Men Brännejärven är också ett bra slag, och Brännejärven, han har vi på bilder ifrån comebacken, eller första starten för Jörgen Westholm. Han ligger rygg på Björli Fanner här. Och Björli Fanner är ingen dålig häst, men vilket intryck. 24 sista varvet. Nu har jag pratat med en av delägarna som hade lite känsla av att han kanske var mera sprinter. Men jag har sett lite filmer på den här hästen i vintras då vi var ner till Koppon, Jan-Olof Persson och jag. Och han delägaren visade några filmer. Han var ju ruskigt speedig. Ingenting osannolikt alltså. Så att Brännejärven tar jag med trots att han står 40. Jag kan ju inte min värld tro att exempelvis att Lomi Diamant ska ta 80 meter på Tangens Lilja, men jag har haft fel många gånger förut. Då går vi vidare och vi släpper helt den tredje avdelningen tycker jag personligen. Vi har ju tippat Elian Webb, och sen har ni ju flera hästar där. Vi har ju Diamanten, så vi hoppas få se i kanonförfattning, och han är säkert bra när Stig och tar med sig honom. I den här avdelningen, den som heter Open School, Bergsåkers stora amatörpris, så tycker jag att vi visar lite bilder på den som jag stod och tittade uppe på Östersund. Jag har jobbat där några gånger lite extra här i sensommaren. Och det är nummer 10, Derby Distinio, som körs av Aril de Eggen. Det finns ju en som heter Eggan också, men det här är en annan släkt. Och det här är särklassigt den kille i loppet, eller tjej, den kusk som har vunnit det största loppet. Han vann 1998 Stoåks i Hamiltonian i USA, och han är mycket duktig att köra. Titta på bilderna här, det är From the Mind som vinner det här loppet. Det har varit bra körning hela vägen, och han har ju lite rött på sin dress, fick backa från start. Sen sitter han ju och håller på att köra invändigt om Ulf Olsson hela upploppen ner och drar hit och dit. Och ja, det är en riktigt bra chaufför. Nu är det ju läget, och sen är det väl många här som Basse Biter och Golden News har ju betydligt större meriter än den här Derby Distinio. Men jag tyckte det såg bra ut, och eventuellt att hon får lite mera gas i Sverige så att säga. Ja, vi har ju flera stycken hästar här i den nästa avdelning, bilbolagets lopp, Serenas lopp.
en fantastisk smärre det var. Och vi kan väl nämna att vi har i alla fall en som jag håller tummarna för ifrån hemmahåll då, och det är Daniel Wäjerstens nummer 8 Lotus Jasmin. Det är ju en av Bergsåkers stora killar inom både hästägandet och inom styrelsearbetet. Jan-Evert Nere som äger den här 8 Lotus Jasmin, och vad roligt det var att få se bilderna som vi tar och visar er från Dannero. Ja, han var jättenöjd med henne och han berättar ju Daniel Wäjerstedt. Hon är precis som en tävlingshäst ska vara, lugn och samlad och ganska ointresserad i träningen. Och när hon kom ut på tävlingsbanan, då vill hon bara kriga. Nej, han var jättebesviken när han såg spåret naturligtvis, för det ska stämma mycket då. Men barfota runt om som gav full effekt, det blir igen. Och skulle de köra lite för fort, ja, då hoppas han ju kunna vara med där. Men det blev ju ett uselt läge och det är svårt att tro på en som var nummer 8. Men jag gör det i alla fall till en viss del. Vi går vidare på V75-man fredag kväll och vi har väl i alla fall ett singelsträck tycker vi. Med lite sympati för Robert Berg så måste man tro att Power vinner. Även här, tänk på att de som står på närmaste follan står ju då alltså 40 meter. Treåringarna på start, fyraåringarna 40 och femåringarna 80. Ett kul upplägg tycker jag, och 2-6. Power vann ju inte på Bergsåker, han satt utvändigt men gjorde ett kanonlopp. Så här såg det ut på Åby. Då han istället bara lekte sig från dem. Jag hade någon 10,5 sista 800 och man måste väl bara konstatera att den här Power, ja, även om han nu springer på ganska meriterat gäng, måste bli svårfångad. Jag har svårt att se att de kan ta 40, för den scenariot man kan se det är att det blir bra tempo. Men någon av de här hästarna på tillägg kan ju dra fram en av de som står där så att de får slagläge på honom. Men ja, jag är i alla fall övertygad om att det blir min spik. Nästa avdelning, ja, vi kan ju berätta lite om Bitcoin som Oskar Forut berättat, galoppen på Dannero slog ihop och fick öppna lite för fort, lite orolig då, och han tyder väl att den, om den gick felfritt så skulle den väl ha chans. Pete Chimney galopperar ju också där och även den är ju kanonbra i ledningen. Men vi tar och visar en som vi tror på, Frida Sonett, och den var ju riktigt, riktigt bra. Jorma Kontio fick sitta upp på henne när hon tog sin tredje raka seger uppe på Dannero. Hon går ju undan hur enkelt som helst. Det känns för mig som att hon har hittat rätt igen, och de här segrarna tidigare har väl inte sagt så mycket, men den här imponerar ju om man tittar på tiden också, 12-6. Bra och var väl lite grann stegig från start tyckte Daniel, så att han var tvungen att ta ett lite lugnt. Han ville inte vara med och köra någonting och riskera någonting med att hamna utvändigt. Men tredje, fjärde ytter, ja, han trodde på en god chans, och det blir barfota runt om och helt stängt. Det var informationen om V4 V75 på våran tävlingsdag fredag kväll. Tack för uppmärksamheten. Nu laddar vi för lördagen. Det programmet kommer ut förmodligen någon gång torsdag eftermiddag kväll. Lycka till!